så mycket roliga sporter jag har testat och man har ju, jag har ju känt den här rörelseglädjen för min egen del men också alla andra. Alla har ju varit så på bra humör och tyckte det var så kul. Ja. Känner du också det? Ja, det tycker jag faktiskt också. Ja. Vad var roligast idag tyckte du? Jag vet inte ens om jag kan säga vad som var roligt. Jag tycker det var så mycket som var så himla kul. Är det så? Det som var mest pirrigt, jag blev lite stressad och nervös, det var faktiskt judo. Är så? Ja. Ja, man blir faktiskt det. Och nu när jag, får jag säga en sak? Ja, jag har varit ute och löptränat och så har jag gjort, kan man säga, 7, 8, 9 gånger. Sådär. Men det är bra för konditionen. Ja. För att det är bra för att, det är bra så att man inte blir så himla fort trött. Va? Ja. För det kände jag på den här lilla stunden vi körde, att man blir ju ganska trött. Ja. Det är ju väldigt jobbigt. Ja. Bra träning, eller hur? Kul att träffas, ja, Daniel. Ja, detsamma, hörru. Kul. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej, lycka till på VM också. Tack så jättemycket, hörru.